Damage. Qual é o teu? Esse é Então é retorno de esmagando a hora, né? É de Smash Brothers Brawl, så... Det kommer nu. Kan en annan skibba? Nah. Kan vi spela Jag snabbt? faktiskt... Nej, kör på en skib. Kör en film och 6. Kom igen. Åh, tjänar på... Visst, det är inte controls. Nej, jag minns. Hoppar i... Okej, jävligt. Fuck! I början! Han har gått det längre. Satisfying version. Åh, det känner jag okej. Glömde jag i bomberna. Oh shit. Ah! Du backade den där. Wow! Nej men jag sätter! Där kan ligga en. Magna slapp över. Nej, jag vill choppa upp alltså. Friendly. Oh shit. Ah! Ah! You're by baby. Ja, får jag ju hoppa i sånt där. Jag hoppar dig! Det finns ju det sätt i spelet, men de inte gör det. Det är frame-baners i Punisher. Det var skott att kunna kopiera av det. Oh, nice. Oh shit! Awesome! Shit, Ja, släppte det också. verkligen. Oh god! Ah! Så akkurat där jag är. Jag tänker att det här mycket där. I am free. Jag ska försöka andra vägen. Eller mig. By free. Oh shit! Pockets! Okej, kom. Cat. Jag vet inte stänka det. Alltså, vad är det med nya? Han fick med. Fuck! Wow, rätta fram! Det var stort för dig. Du är störst. Jag trodde du var fucking hit! Det är skojigt. Fuck off! Captain ass! Piece of shit! Captain ass. Come on! Jag vill inte tänka mig. Jag kan tacka så kör. Jag var spamper David. Nästan akkurat Jag lever. Det är mest det jag säger. Har lagt i andra gången. Okej, igen. Jag tog bomba för allt fram. Wow! Annars får vi inte klart det här. Man är en bomb. Jag ser det. No! Magna kan stjäla mycket svårt att det nästan stjäla Legendaries. Jag kan inte falla dem. Got it, bro! Jag kan bomba nu. Lava! Det är my room!
Jag är så slarv att han kom in här. Shit! Shit! Akta, kom. Åh, satan blir det! Ja. Stäng av och så räcker det nu. Så shit! Fuck! Ja, jag fick ganska mycket. Det är roligt. Fuck! God! Ja. Tänk så. Kan rätta med mig! En rakt igen! Det ska länge mycket tjej. Check snowra. Nej, check it. Inte sälja snowra. Så ska helst inte lukta. Bara tog sig då. Ja, du. Jag tänkte så kul med dig så jag tänkte det här. Det var inte fan där. Jag vill hjälpa er. Jag får se detta där. No! Fuck där! Nej, Magda. Ja. Alltså, blushrätt. Ja, oj, körs. Det är blushrätt här. Vad är det attler? Ja, jo det är. Kan du? Tacka till gott. Åh, det är perfekt. Nej. Kan man inte om det här? Fuck what? One eye. Oh fuck, it dodge I am. Har du varit med? Igen. Och du tar kött lite. Ja, det gör det. Ja, yay! Det är natten. Okej, det fick jag klara. Magda? Vad hände? Bryt på. Vad är det rända mig från bakom faktiskt? Det är vi med teamwork. No. Allt med slow motion efter FPS gånger 9. Tack för det. Har du lagt det? Jag går inte till det där. Wow! Attlar! Vad är det som stöjer? Jag glömde det. Oh shit! Åh fuck! Jag Jag ska selektera. Nej, jag skulle hoppa upp till armen och lagt det lava. Magda! Magda blev med där. Vilken Magda så awesome! Sounds... Not too gun, dude. Ja. Ja, det var kul. Jag got one of score. Ja, det var gott straff med. Ja, jag kan inte jobba. Jag kan jobba! Du ska ha knapp. Jag jaktade. Du ska ha knappar så det klappar inte hjärsta. Akkurat som man har haft det. Jag kan inte komma upp här! Shit! Jag kan inte gå upp. Det är sin Star Fox-band. Det Oh shit, det är... Oh! Så är det inte en lag. Vilket
den! Åh, shit, du var det! Tack, för extra stinge alltså. Betyder han? Jag är inte på klara pauser så jag kunde inte köra. Åh, fucking styr den! Det är kört perfekt från start först. Det är sådär, vänta. Ja. Det är vi. Ja. Thank you. Let's still suck. Fuck every. Shit! Oh shit! Tack det du! Fick jag rädda dig? Det här kan det. Alltså konstigt. Så shit är rakt ner. Jag hade den här knappen för den. Dodgen den där. Så jag rakt dig. Nej, men jag Jag glömde luft här. Det hann bara ett. Oh shit! Ja, det var så. Det tror jag rakt du med. Bomba! Pokémon! Pokémon! Det kör jag. Jag glas. Tänk på en. Kom sitta och tänka på. Nej. Jag tänker en på. Tänk dig seriöst en på. Du beställde den, ja? Ja. Jag tror lite hype. Jag vet inte vad. Fan. Jag har ont i rösten till någon. Jag får köpa. Ah shit, jag känner shit. Du får nya dig. Nej, ta den man ner. Den ska Tagla tagga mer in med now. Jag kan ta det express. Super cheap. Ja, så där finns det lallar vi. Rabatt. Ja. Jag stött av. Vi cyklar där ut nu. Hur ska jag försöka hända med det här? Nej, tack. Det här är jag som